SSL-premiär och seger mot Hagunda, berätta lite. Ja, det var en tight match i början faktiskt. Det så 1-1 efter första perioden och sen tycker jag vi kommer upp i nivå och då rinner det iväg till slut ändå. Så ja, vi gör en bra match men vi kan bättre. Hur gick tankarna när du fick veta att du skulle få starta din första SSL-match? Jättekul såklart. Jag visste att det var derby, det skulle vara mycket publik. Men bara positiva tankar. Skitkul. Som du säger, publik, vad säger man om publikstödet åt båda håll idag? Ja, riktigt, riktigt bra. Man hörde knappt själv vad man sa på bänken och på planen. Så, ja men, fantastiskt. Hur ser du på din egen utveckling så här långt den här säsongen? Den är bra. Jag tar steg och snart så hoppas jag att jag spelar här så mycket det går. På tal om att spela så mycket det går, juniorallsvenskan har också dragit igång. Vann målrik match, där kan du berätta lite. Ja, jättekul match, bra premiär. Ja, det allt klaffade så det kändes perfekt faktiskt. Härnäst då Team Thorengruppen här hemma, vilka förväntningar har du där? Samma som nu, mycket publik, bra fart. Team Thorengruppen är duktiga så det kommer bli en bra fight tror jag.